Tjena, tjena, välkomna till Faja Micke och Emmas smakning av Talk or Treat godis. Och det är en blandning av nudlar. Då får du ta din sked och får ta hela skiten. Vi ska se om man kan... Jag vet inte, jag kan se om det är. Emma, aktiv Emma. Så att den får sova in på det här konstiga. Ja, vi får se om det är... Små riskorn och lite nudlar och... Det fastnar inte. Lite små stark smak, men... Den är rätt god annars. Tio. Den var faktiskt smakrik. Så... Jag ger också en 10 faktiskt, för den var god att sitta och smaska på. Vi hörs och synes. Ha det bra med.